Jag måste hälsa till morsan i Linköping. Kom igen, Britt-Marie, kör för fan. Det känns stort faktiskt. Och ja, det har varit roliga dagar nu. Känner ni igen honom? Patrik, a.k.a. Britt-Marie-mannen. Jag snackade med honom för han har nämligen fått en egen staty i Linköping. Och mamma var självklart med på ett hörn. Vad stolt var hon. Efter så åkte vi hem till mamma och fika. Det var jag, brorsan och min fru och min dotter och min bonusson. Och sen igår så åt vi lite mat och firade familjen så. Totalt hedras 5 klipp med statyer runt om i landet. Det är IT-företaget Global Connect som ligger bakom det här initiativet. Men det är allmänheten som har röstat fram klippen. Och det är riktiga klassiker. Titta, Ola, det kommer en björn! Passa dig! Spring för helvete! Gubbjävel upp för helvete! Du simmar ur bild, Kai. Jag fick bilen i huvudet! Fick du? Flytta på bilfaren när den kommer sönder mig! Ja, det kan hända. Por favor. Gracias, señorita. Hur ofta händer det att du blir igenkänd? Ja, men det händer rätt ofta faktiskt fortfarande att det är folk som kommer fram och vill antingen bara heja eller att man ska köra repliken. Så det, men senaste åren har varit mest ungdomar och barn faktiskt. Så det är roligt att kunna bjuda lite på sig själv och göra någon glad. Då tänkte jag såklart höra, är det någon som du skulle vilja hälsa till? Jag skulle vilja hälsa till familjen i Linköping. Kom igen nu familjen, kör för fan! Tusen tack.